Välkomna till Drottningholms slottkyrka där konungen och hans familj ikväll inbjuder oss att vara med vid en minnesgudstjänst. För att uppmärksamma att det idag är ett år sedan det första dödsfallet i corona noterades i vårt land. Idag är vi uppe i den svindlande siffran av över 13 000 svenska medborgare som under året avlidit i sviten av denna pandemi som ännu sveper över vårt land och över vår värld. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Välkommen till Drottningholms slottkyrka och kungafamiljens minnesgudstjänst med anledning av att idag den 11 mars är ett år sedan det första bekräftade dödsfallet i covid-19. Med i våra tankar är de som berövas oss och alla de som lämnats kvar i sorg och saknad. Listan kan göras oändligt lång. Sverige har på många sätt blivit ödsligare. Men under ytan gror livet. I bildkollagen till de musikstycken vi ska lyssna till i gudstjänsten påminns vi om detta. Tillsammans samlas vi vid ljusbäraren i en de tunga minnesbildernas stilla gemenskap. Med blicken fäst på hoppets ljus. Vi ber tillsammans. Gud, du som håller oss alla i din hand, i både liv och död. För dig är ingen bortglömd. Du har skapat oss till din avbild. Bakom varje siffra i pandemins statistik finns en människa, en individ, ett liv. Nu kommer vi alla till dig, oavsett tro, och ber. Ge oss ny kraft, nytt hopp och ny tillit. Hjälp oss att lyfta blicken utan att förneka verkligheten. Du som är livets Gud, vi kommer ifrån dig. Vi ska också återvända till dig. Låt oss hålla fast vid hoppet om att allt det som plågade oss här på jorden, döden, sorgen, smärtan och ensamheten, en dag ska få sitt slut. Då vi får möta dig ansikte mot ansikte i evigheten. Hos dig. Amen. Thank you.
I alla tider har människor sökt tröst och stöd i Saltarens ord. Jag läser nu ur Saltarsalmen 139. Herre, du rannsakar mig och du känner mig. Om jag står eller sitter, vet du det. Fast du är långt borta, vet du vad jag tänker. Om jag går eller ligger, ser du det. Du är förtrogen med allt jag gör. Innan ordet är på min tunga, vet du, Herre, allt jag vill säga. Du omger mig på alla sidor. Jag är helt i din hand. Den kunskapen är för djup för mig. Den övergår mitt förstånd. Och var skulle jag fly undan din närhet? Vart skulle jag fly för din blick? Stiger jag upp till himlen, finns du där? Lägger mig ner i dödsriket, är du också där? Tog jag morgonrodnadens vingar, gick jag till vila ytterst i havet, skulle du nå mig även där och gripa mig med din hand. Om jag säger, mörker må täcka mig, ljuset omkring mig blir natt, så är inte mörkret mörkt för dig. Natten är ljus som dagen. Själva mörkret är ljus. Redan dag ett visste vi att den första som avled och att alla de över 13 000 därefter inte är en siffra. Att inget enda livsöde får plats i en tabell. Ingen enda sorg går att räkna i enheter och talföljder. Att redan en människa är en förlust för mycket. Att siffrorna bara utstrålar mörker. Där befann han sig, Elis Malmöström, han som skrev salmen vi nyss sjöng,
den som lånat bilder av den bibeltext hans majestät läste, Elis Malmöström, präst i Värmland på 30-talet med hustru Lisa och 5 små barn där hemma. Men Lisa är inte där. Hennes stol står tom. Bara 37 år gammal drabbas hon av akut sjukdom, dör och lämnar barnen Torsten, Margareta, Birgitta, Göran och Ingvar utan mamma. Elis utan livskamrat. Och det är då han fattar pennan, skriver salmen, liksom sjunger ut sin förtvivlan i den tonsatta bön som älskas av så många. Gud, för dig är allting klart, allt det dolda uppenbart. Mörkret är ej mörkt för dig, och i dunklet ser du mig. I dunklet ser du mig, vad menar han? Nästa vecka är det vårdagjämning. Ljuset övervinner mörkret i det yttre. Men hur är det med det inre? Blir dagen längre än natten i hjärtats kammare? Biter mörkret i kraft av de stigande siffrorna sig fast inom oss? Det är påskens ärende. Handlar om själva livets vårdagjämning. Från palmsöndagens intåg i Jerusalem till påskdagens tomma grav. En 2000 år gammal berättelse om kampen mellan mörker och ljus. Till tröst. Om hur Jesus med öppna ögon och blottat bröst går mörkret till mötes. Tills gryning, påskdag i ljus, graven är tom, död vänt i liv. Svårt att förstå? Absolut. Nästan obegripligt. Men ett löfte att fatta tag om i själens midvinternatt. Döden får aldrig sista ordet. Ljuset förjagar mörkret. Det höll han fast vid, Elis Malmöström, när han slutar sin psalm med orden: all din nåd är öppen famn och ditt namn en ljuvlig hamn. Vad du vill är helighet, men du är barmhärtighet. Du är ljus, du är gryning. Detta hoppets ljus räckte lilla Elisabeth, nu drottning Elisabeth, sin pappa, i den dikt hon gav honom inför hans tal till folket vid andra världskrigets utbrott. I kväll är den dikten vår. Den lyder: och jag sa till mannen på tröskeln till det nya året: ge mig ett ljus att jag trygg må nalkas det okända. Och han svarade: gå in i mörkret och lägg din hand i Guds. Detta ska vara dig till större hjälp än ljus, dig tryggare än varje välkänd väg. Så jag fattade mod, och sedan jag slutit min hand i Guds trädde jag orädd ut i natten. Och han ledde mig upp mot bergen och gryningsljuset i öster. Gryningsljuset. Thank you.
Vi ber tillsammans. Gud, vi ber för alla i vårt land som har avlidit i covid-19. För deras familjer, vänner och arbetskamrater. Håll din kärleksfulla hand över alla sörjande. Vi ber för alla som av olika skäl inte hann ta avsked från sina kära och nära. Ikväll kommer vi till dig med vår oro och ängslan. Hela det brustna i oss alla. Hjälp oss att orka gå vidare. Och tack för att ingen enda är glömd av dig. Gud, vi ber för alla som arbetat och fortfarande arbetar hårt inom vård och omsorg. För alla som tröstar, helar och läker. För alla som osjälviskt sträcker ut hjälpande händer i en svår tid. Ge dem ny kraft och ny uthållighet när modet sviktar. Herre, hindra oss från att möta andras lidande med likgiltighet eller förnekelse. Ge oss alla inlevelse och medkänsla och viljan att se och förstå varandra, även om vi inte själva blir direkt drabbade. Gud, hjälp oss alla att ta ansvar, både som nation och som individer, så att vi förhindrar smittspridningen. Bevara oss från otänksamhet och själviskhet. Hjälp oss att bemöta andra som vi själva vill bli bemötta. Vi ber, hjälp oss att se de människor i vår närhet som behöver vår omsorg. Herre, visa oss på hoppet. Kom med ljus i mörkret, med framtidstro. Vi ber om ett medmänskligare samhälle och en medmänskligare värld. Du som bär hela världen i dina händer, till dig kommer vi idag. Vi ska nu fortsätta ljuständningen i eftertanke och bön. Vi har tänt ljus idag för alla den vi saknar, för alla som är rädda och oroliga, för vårt land och vår värld, för alla människor oavsett tro. Låt oss nu hedra alla våra avlidna med en stunds tystnad.
Gud, tack för ditt löfte om att du alltid hör vår bön. Amen. Vi ber nu tillsammans den bön som Jesus själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi har förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Vi är inte övergivna. Vi är alla burna av Gud som är den kraft som bär allt. Låt oss därför nu med förtröstan ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.